det här är ett enormt lyft för svensk trailsport. Och den nordligaste mästerskapstävlingen i svensk trails historia. Vi har aldrig kört så långt norrut. Nu är det Eddie Karlsson igen då, och titta vad snabb han är, norrmannen. Han utmanar verkligen Eddie här. Och raka fint. Vem var snabbast där? Där var riktigt tajt alltså. Jag undrar om inte det var Eddie då som tog det där, men det kan inte vara med många millimeter. Han gör ju det, han tar det där, men titta så jämnt det är. Oj, oj, oj. Det var den absolut mest explosiva parallellkörning vi har sett så här långt i tävlingen. Ja, det bara slog gnistor om självförtroendet här och alla möter.